Den är väl, jag kan tycka, egentligen ganska så precis som tidigare, förutom att det är tydliggjorts nu vad patienterna kan förvänta sig. Det vill säga att vi ska hjälpa dem att föra fram sina klagomål och att också hjälpa till att få frågorna besvarade. Att vi alltså inte utreder, inte vi som bedömer eller gör någonting. Och det tycker jag är bra att det är tydliggjort, vårt uppdrag i den bemärkelsen. Men sen är det ju precis som tidigare, vi ska försöka vara oljan i maskineriet mellan patienter och vårdgivarna, hjälpa till att återfå förtroendet. Och det nya nu är ju att den första instans som den som inte är nöjd med vården ska vända sig till är just vårdgivaren. Den får en väldigt viktig roll att ta emot de synpunkter som man som närstående eller som patient brukar själva haft på vården. Och ska göra den första utredningen, göra ett genomgripande arbete, titta på den synpunkt som har kommit in, se hur man kan koppla tillbaka till den som har haft synpunkter och väldigt mycket jobba med hur kan man förbättra vården. Förändringen är ju att det finns ju nu också det här med att vi ska kunna vara behjälplig när det gäller att formulera klagomålen, att hjälpa var det ska stå. Kanske vara den här skrivande handen också om man inte har någon hand eller inte har den förmågan så att alla kan komma till tals på samma sätt då. Vi ska också kunna initiera till ett vårdmöte om man inte har kunnat få svar på sina frågor på något annat sätt eller med skrivelse. Och också kunna delta om det är möjligt. Det har ju inte funnits med tidigare. Det kanske flera av oss har gjort tidigare, men det har inte funnits i lagstiftningen. Men nu finns det där. Och sen är det ju naturligtvis den här delen med analyserna som ju inte är en liten del utan det blir en väldigt stor del. Som det, där måste vi också utforma hur vi ska göra det på vilket sätt då. Ja, man kan ju fundera över den nya lagstiftningens praktiska effekter. Men jag hoppas att det innebär att man både som vårdgivare och som patient som inte har varit riktigt nöjd får en ännu bättre process. Att det går snabbare att få en återkoppling. Att vården på ett snabbare sätt än tidigare kan förbättra sitt arbetssätt, förändra sitt arbetssätt utifrån de synpunkter man har fått in. Och att den som har haft en synpunkt, en fråga, ett klagomål också ganska snabbt kan få svar. Den tidigare processen har ju haft sina kvaliteter och Inspektionen för vård och omsorg har varit en myndighet som har tagit emot klagomålen och försökt hantera det på ett bra sätt. Men det är en ganska lång sträcka mellan en myndighet och den vardag som patienten har träffat på och den vardag som patienten vill ha en förbättring på. Så jag tänker att nu får vi, hoppas jag, en ännu snabbare omsättning av de synpunkter som människor har haft på vården. Men nämnden har ju också i lagstiftningen fått en förtydligande vad deras uppdrag är. Det är ju inte att titta på enskilda ärenden eller så, utan det är ju att övergripande, titta övergripande. Vad finns det för områden som behöver lyftas och göra någonting åt rent politiskt och lyfta fram på olika sätt. Så att det har ju blivit en förändring som jag tror kan ge lite bättre stuns i saker och ting.